Hallå, hallå, Hasselnutten här. Välkommen ska ni vara till min nya serie på min kanal. Hate Mondays, eller Hat Måndagar, vi får se exakt vad namnet blir. Det kommer vara en serie varje måndag, obviously. Kommer jag prata om saker jag hatar, slash stör mig på. Och se om ni tycker detsamma, eller om ni tycker att jag är ett arrogant skitstövel. Det får vi se. Anledningen varför jag kör på en måndag. Det är helt klart för att måndag är den dagen jag känner mest hat. Det är början först på veckan liksom. Det är då du går till skolan, det är då du börjar jobba efter en skön helg, och det är fan jävligt jobbigt. Jag hatar måndag, fan åt helvete. Så ja, det passar väl bra att köra det på den här dagen då. Så hoppas ni tycker om det och kommentera vad ni tycker, så fortsätter jag med det här om ni gillar det. Ja, då kör vi igång detta. Idag ska vi då prata lite om Facebook. Alltså, jag hatar ju mer och mer. Det har liksom vuxit det här Facebook-hatet. Det började som en söt liten grej. Åh, vad kul, man kan göra allt det här. Kasta bort MSN, Lunarstorm. Det här var bättre. Bildaboken, dra åt helvete. Facebook som gäller nu. Och det var så det började liksom. Men idag, fy fan vad långt vi har kommit nu. Liksom, alla har vi de här personerna på våra vänlistor. Som uppdaterar exakt vad de gör på dagarna. Typ idiotiska saker, men jag tappar mitt kaffe, kolla jag har ost på min macka liksom. Vem fan bryr sig, man, för helvete, man blir fan förbannad. Alltså, det är så jävla korkat. Ja, sen har vi de här jävla puckorna som bölar på Facebook med de här jävla emosen som skär sig och snyftar och gör såna här små snyftstatusar om allt, det är så jävla fel. Och så vill de ju ha såna här snyftsympati likes och rent av uppmärksamhet. Man blir fan förbannad alltså. Och sen inte nog med det, så finns det de här personerna som bråkar, de här små fjortisarna som bråkar liksom offentligt, bara skriver skit om varandra utan att nämna varandras namn. Men de liksom, den där personen är en bitch, bla bla bla. Och så ska liksom dra dem igång gäng och skapa liksom någon jävla vi mot dem grej alltså. Och så de här fittiga, de hatar nästan mest, de här jävla djurlovers, liksom singeltjejer som inte har någon pojke liksom att vara med, som köper en ful jävla hundvalp och ska dressera den med någon jävla fan hattar och hundkläder och skit och lägger upp bilder på sin jävla hund eller katt hela jävla tiden. Titta, min katt slickar sig i röven. Ja, vi bryr oss inte. Vad fan, vi är så jävla förbannade, man blir fan pissed. Nej, det här med Facebook, det går fan för långt nu. Jag känner att det gått för långt. Nu har det liksom gått så långt att våra föräldrar, jag är i alla fall 20 år, så för mig är det big deal. Men våra föräldrar har liksom Facebook, vad fan. Till och med min farfar har Facebook. Liksom, jag lägger mig upp någon jävla festbild där man är ute liksom på krogen och så får man en like, liksom, din mamma gillar det här. Nej, alltså, det känns inte okej, liksom. Och inte nog med det, så finns den här jävla Instagram-skitbög-skiten. Och inte nog, alltså de har ju liksom en egen feed, eller man ska säga en egen, där man kan se Instagram bara. De har laddat hem den grejen, jag har inte full koll. Men inte nog, de har ju liksom, de lägger upp det på Facebook, så de använder Instagram och länkar det på Facebook. Det är helt jävla värdelöst, och man blir fan piss, man blir riktigt jävla fucking sur. Och jag kände bara det här med Facebook, det skulle ju vara någonting med att man skulle träffa polar och liksom komma liksom varandra närmare så här. Men man får ju bara massa jävla random vänner man träffar en gång. Och sen liksom träffar man en kompis man inte sett på ett tag, så bara, ja, har du hört att fan något, till exempel då, jag skaffade lägenhet eller någonting. Så svarar då den här kompisen, jag såg det på Facebook. Vad fan liksom, vad har hänt? Vi liksom, jag menar, jag är ändå född på 90, början 90-talet, och vi ringde varandra och fan höll på det. Jag hade inte ens mobil knappt. Ja, det funkar ett jävla bra som helst, men nu känns det bara som det gått för långt och jag blir fan förbannad på den skiten. Alltså, jag hoppas Facebook blir hackat, går ner, någonting händer liksom, så vi går tillbaks lite som det var innan, för alltså, Facebook är väl okej på sätt och vis med idén, men då, liksom hur vi använder det, liksom, alltså det är så stört. Och så finns de här jävla bögarna, du vet, som söker uppmärksamhet och blir någon jävla Facebook-kändis. Jag kommer inte ihåg namnen på alla. Någon tjock jävla kille med glasögon som alla tycker så jävla fin och sånt. Så liksom lägger upp såna jävla grejer. Like this if your grandma have cancer. I don't know. Men du vet, något sånt jävla skit. Bara scrolla ner om du hatar din mamma. Gilla det om din mamma är bäst i världen. Fan, like här så får Afrika en droppe vatten. Du vet, sånt skit som ingen, som bara är skit för att de ska få liksom uppmärksamhet. De bryr sig inte ett skit om allt det där. Alltså, vad fan, jag såg någon bild nu någon, för inte några dagar sedan, någon jävla flicka på ett sjukhus, någon cancertjej tror jag, som skulle dö liksom. Så bara, like this if you think she's beautiful, stod det. Liksom, vad fan, vad har det med saken att göra? Jag blir fan förbannad alltså. Jag hoppas som sagt Facebook går åt helvete och vi kan få
fan börja gå tillbaka till att vara sociala på riktigt istället för en sån här jävla skit vi sitter framför datorerna nu. Fan, det enda som är bra med Facebook är att man kan kolla in snygga brudar eller någonting där, eller skratta åt någon jävla polare som har legat med någon jävla äckel på fyllan liksom. Så kan man kolla upp deras namn. Det är det roliga är det, men fuck Facebook, jag hatar skiten, jag stör på skit, jag hoppas det går under. Tack och ha, tack och hej, leverpastej. Hej då. Puss, kram, kyss.